tjena rinnene i våre dager är vad man kallar en smule vulkansk. Rent patriotiskt det är att beklaga att deras klädedrakt är så spartansk. På sitt i hästen, borta med blästen, se dem i fall om somren på rall. Det är Athena, specialiteter, undiga och neta, mellan sten och sand. Ingen sekunda mua, låta kvaliteter, verkar som magneter, man är kun en man. Dyrenes häve, där ligger hiss uppe. Det är det yndigaste sted man kan se. Där ser man hjortene renne och hoppe. Hör de unge förälskade le. Runt om man kickar, vad är det där ligger? Spret runt omkring av forskellige ting. Det är Athena, specialiteter, krøllete servietter, røget silleskin, en skotøjsæske, samt et par mancheter, glemt i lyse neter på en bøgegren. Jeg har et billede af leder med svanen. Prisen med ramme var 300 kr. Kendere så det, og de smækket med gænen, der har jeg fået en rigtig fidus. Altså bogstaveligt, rent videnskaveligt, signaturen var god, der stod Nielsen og Co. Det er Athena, specialiteter, de bliver malt i meter og på samlebånd. Mor maler svanen og far han maler leda, og så vidt jeg vet, bedst med venstre hånd. I den botaniske have en vektor opdager nys, at en plante var væk. Det var den plante, der åt kød og insekter. Der blev opstandelse, jammer og skræk. Att gamle tanter løber med planter som äter fluer och bringer dem retur. Det är Athena, specialiteter som på disse breder förekomme kan. Hon gav den byxemall varme koteletter och den fick en bitter när den skulle ha vann.